Takk for denne anledningen til å bli nærmere kjent med en del av med Ulf og Birgitte Ekman, selvsagt, men som også representerer en del av kirkelandskapet og kristeligheten som jeg aldri har kjent. Oppvokst som jeg I en helt katolsk setting, så var det jo vanntette skott mellom katolikker og frikirkeligheten I hvert fall. I min barndom, statskirken var noe en ting, den møtte vi I skolen enten vi ville eller ei. Men resten var altså fremmed mark. Og jeg har I årenes løp ledsaget ganske mange mennesker I deres konversjonsprosess. Og da jeg leste intervjuet med dere I Seil, så var det en ting som slo meg. Og det at spørsmålet om Maria og helgener gjerne noe som kommer veldig langt ut I rekken av det folk kommer til rette med når de konverterer. Men da jeg leste intervjuet, så tenkte jeg at her har jo Maria nesten vært en døråpner. Og det at på til for mennesker med deres bakgrunn. Og da vil jeg gjerne at du, Birgitta, utdyper det litt, for du har jo snakket, det en veldig rørende historie her om ditt møte med Maria I det hellige land. Kan du utdype det? Ja, vi har ju lett livets ord I 30 år som pastorspar. Men I början på 2000-talet så bodde vi 3 år I Jerusalem för livets ords räkning för att starta ett litet studiecenter där. Och vi hade då börjat tänka på längre bak än vad livets ords historia var. Vi hade börjat tänka på Ulf började prata säga så här hemma jag vill studera kyrkans väsen. Och jag tänkte, kyrkans väsen, ja, gör det du. Det nog väldigt bra. Och jag själv var intresserad av heliga Birgitta. För att det var jubileum 2003. Så jag började läsa henne och då kom Maria ju instormande här på scenen. Och jag var fascinerad av heliga Birgitta. Hon var en stark och underbar kvinna I Sverige på 1300-talet. Och så säger hon ju gång på gång att Maria sa till mig detta. Kristus kom och talade med mig, Maria kom och talade med mig. Och för mig som protestant så blev det ju helt fel. För vi trodde ju då inte att Maria kunde tala till människor. Så jag blev först störd. Säger ni så på norska? Störd? Ja. Ja, och då när jag hade läst lite mer om Birgitta för jag tyckte hon var jätteintressant så tänkte jag ja det är för sorgligt att hon tog så fel på det här med Maria för att hon blandar ju helt ihop Maria med den heliga ande. Det är naturligtvis den heliga ande men Birgitta trodde att det var Maria. Så tänkte jag, men okej, jag måste ta reda på vad katolikerna faktiskt lär om Maria. För vi är fulla med fördomar. Som protestanter I Norden är man full av fördomar mot katolikerna. Det bara är så, vi får det med oss I skolan och i hemmen. Det är, som du sa också, vattentäta skott ofta mellan oss. Så därför visste jag, jag måste ta reda på så att det som jag tror är katolsk lära om Maria, det måste jag ta reda på. Är det så? För jag har erfarenhet, Ulf, och jag har stor erfarenhet av att människor har tolkat livets ord och sagt att de vet vad vi trodde på. Och det var inte sant, och det var inte så. Och vi var sårade och ledsna, för så här tror vi inte. Och då insåg jag, jag måste vara fair mot katolska kyrkan. Jag måste förstå, ta reda på från deras egna böcker och skrifter vad de säger om Maria. Och så började jag läsa många böcker om Maria. Och det var så kul. Det var jättespännande. Och flera saker om Maria som är dogmer om Maria var ju stötestenar som protestant. Men som blev rena uppenbarelser för oss. För både Ulf och mig. Till exempel hennes obefläckade avelse som är fullständigt okänt och en konstig sak. Och omdiskuterat på katolsk håll också. Alltså du? Alltså Thomas Aquinas och dominikanerna var väldigt emot det. Ja. Ja. Men vi böjde oss för det. Ja, det var bra.
Man får böja sig för kyrkan. Det var gott det. Ja, nej, men det var en sak som blev en väldigt härlig upplevelse för mig. För att vi vet att Jesus Kristus är Guds rena lamm, oskyldig. Han är född som Gud och människa. Och han är född av Maria som var en människa. Okej, okay. Om vi tror att Maria, som många protestanter då tror, är en vanlig kvinna. Helt född med Adams synd, arvsynd. Så är det, tänkte jag, då är det väldigt svårt för henne att ge liv till ett barn som inte har del i detta. Denna arvsynd. Och jag vet ju att Jesus har ingen synd. Så det blev ett problem, ett logiskt problem som jag inte kunde lösa. Och ingen pastor heller som jag kunde höra. Inte ens Ulf hade någon predikan där han kunde förklara att hur Jesus då kunde vara ren, fri från synd. Och då när jag fick den här dogmen förklarad för mig genom böcker jag läste. Att Maria är den första frukten av Jesu frälsningsgärning. Hon, att Gud som kan göra vad han vill. Han beredde en kvinna och lät henne få del av försoningen från första stund. Så att hon kunde bli en underbar mor. Kunna ta emot och bli Guds moder, Jesu Kristi moder. Så det var en härlig upptäckt, ska jag säga. Ja, att ha Gud själv i sitt sköte, det är ju stort. Och då förstod jag hur det var möjligt. Så Maria var alltså en dörröppnare för dig, men var det för dig också? Kom du efter eller var det något som jag, liksom jag kom, upplevde? Där kom jag nog lite efter. men ja, vi hade som sagt flyttat till Israel efter många år. 2002 flyttade vi dit. Och vad som hände där nere, dels var det ju så att säga, man kom ut ur sitt eget sammanhang. Och vi hade redan börjat brottas med detta med kyrkan. Vad är kyrkan? Och det som Birgitta nämnde, vad är kyrkans väsen? Som var någonting som bara slog in i mig i en väldigt pragmatisk och funktionalistisk andlig miljö. Kunde jag inte komma ifrån det här. Alltså, kyrkan har ett väsen. Vad är det? Inte vad gör vi? Vad uträttar vi och vad åstadkommer vi? Utan vilka är vi egentligen djupast sett? Och det drog mig omedvetet, ska jag säga, först och sen mer medvetet emot de svar som katolska kyrkan har på detta. Och i den processen så flyttar vi till Israel. Och där, ja, alltså varenda hörn man går där så träffar man en katolik. Munkar, nunnor, präster överallt, och vi var i bönegrupper, katolska, i karismatiska och ekumeniska, och överallt så kom vi i kontakt med katoliker på ett väldigt naturligt sätt. Och det var väldigt befriande, både relationellt men också när det gäller innehåll. I det här då så sitter vi, så vi läser mycket och vi talar om det här, och vi bor i Enkerem, som är ju alltså den lilla by i Judabergsbygd där Maria möter Elisabet och där Jesus möter Johannes Döparen. Det är en plats för möten, och där måste jag säga att rent andligt så mötte vi Maria där på så många olika sätt. Och jag var tveksam. Jag minns speciellt en kväll. Det här gick i huvudet väldigt mycket. För jag menar, det här är ett stort steg, bara detta med Maria naturligtvis. Så det är en sak att se Maria som en förebild, som en fantastisk exempel, som Jesu moder och så vidare. Det är en helt annan sak att se henne i hennes position som moder för kyrkan och moder för oss. Det är ju två olika saker. Och jag ligger och tänker på detta, så tänker jag, nej, jag ska nog sova, men... Ja, jag får ta Bibeln. Jag brukar läsa några bibelord innan jag somnar, så jag tar bara Bibeln. Och när jag tar den i handen så faller den bara upp, så jag råkar bara titta ner. Och då står det då i den svenska översättningen så här: frukta inte att ta Maria till dig. Ja. Så jag tänkte, är det någon som läser mina tankar just nu? Så det var väldigt märkligt, inte enbart naturligtvis den händelsen, men självklart det där var som en fläkt från himlen.
angående Maria. Och fruktan för detta, för jag tror det är det det är. Alltså, det finns en djup protestantisk skepsis och fruktan att man skulle falla in i avgudadyrkan, att man skulle tillbe en annan och så vidare. Och detta, det bara måste jag säga, det bröts just där. Och sen så måste man ju rationellt gå igenom naturligtvis också vad det innebär. När jag upptäckte att det inte handlar om tillbedjan så som man tillber Gud, då kunde jag bara se på Maria på ett helt annat sätt. Nettopp. Men det är ju väldigt fint att säga akkurat detta. Men du nämnde ju också det att det var så många fördomar mot katolicismen på protestantisk mark. Men det har ju, är ju också en del fördelar på katolsk håll mot, vad ska vi säga, frimännigheter. Jo, säkert. Och sånt. Och i reformationens kölvann så blev det nettopp detta som har med helgener och Maria att göra. Själva slagmarken, var kampene var, eller positionerna var starkast. Så jag syns ju att det är ganska starkt att dere to som då har i utgångspunkt olika kyrklig bakgrund också. Du är väl uppvuxen i en metodistfamilj? Far var missionär. Min pappa var metodistpastor och blev missionär i Indien där jag då föddes. Så jag hade Indien som hemland till jag var 10 år gammal. Och så metodistkyrkan var min vagga upp till tonåren. Då kom jag mer in i Svenska kyrkans ungdomsarbete. Men du inte hade någon kyrklig tillhörighet? Nej, jag var med i statskyrkan, Svenska kyrkan, naturligtvis döpt och konfirmerad, men inte levt ett kristet liv, utan jag mötte Jesus personligen på ett väldigt starkt sätt när jag var lite över 19 år. Genom en vän som berättade om Jesus för mig, och jag flydde från honom allt jag kunde, och min religionskunskapslärare som var en gammal präst och som hade en väldig förmåga att liksom bara förmedla vad evangeliet egentligen handlar om. Så det gjorde att jag gjorde en avgörelse att bli kristen. Och det var en fantastisk upplevelse. Det var en jobbig upplevelse, men ändå en fantastisk upplevelse att Gud var en sån levande verklighet. Men det slår mig också, nu har ju vi haft en ändå att snacka oss lite varme då, i löpet av ett par dagar. Och att dere har ju genomfört en väldig vandring i troen, och det är ju fortsatt, och när vi är ju alla samman som troende människor. Men det har gjort väldigt intryck på mig i vilken grad dere har varit närmast lite kompromisslösa i deres på deres väg. Och samtidigt så har det slått mig att dere to, okej, dere är gift, ikke sant? Men ektepar är ju inte alltid lika eniga om allt. Men det verkar ju som dere, i hvert fall när det gäller de trosmässiga tingene, har gått väldigt i par, alltså, men någon en må väl ha, jag menar, har du gjort det hela tiden? Alltså, eftersom Livets ord har varit ett trätoämne, säger man så på norska, att något som människor träter om i media, så har vi ju alltid hängt ihop och talat om saker och ting och teologiska saker. Vad tror vi på? Så där har vi ju alltid gått tillsammans. Och sen när det här intresset för den katolska kyrkan kom, så har vi gått jämsides verkligen och pratat så mycket med varandra och bollat saker och läst och så. Sen denna längtan att verkligen förenas med kyrkan, den har ju funnits i oss båda. Ulf har haft, det får han ju uttala om för själv, men har haft en stora ansvar för en församling och ett missionsarbete. Så då hoppar man ju inte gärna bara av plötsligt och lämnar allt vind för våg. Medan jag tänker, men vi kan väl alla bli katoliker? Lite sådär orealistiskt, och det går ju inte, så jag menar inte det, men jag har haft en stark längtan. Ja, du har haft en jättestark längtan. Det, för mig var det slutet av 90-talet och början på det nya millenniet. Så var det fyra ord som blev väldigt levande. Första var att upptäcka. Där jag insåg att jag faktiskt var i en uppsjö av många olika fördomar. Så man lever i en kultur och då ser man inte riktigt varför man tänker som man tänker. Jag menar, det finns på många olika lager. Och då upplevde jag att här steg för steg så började de brytas ner genom att jag upptäckte vad katolska kyrkan egentligen var. Inte vad jag trodde att den var.
Det nästa ord var då uppskatta. Det blir ju ett val då när man upptäcker någonting. Och upptäcker saker som kanske är liksom krångligt eller inte precis det man själv skulle hålla med om eller bete sig. Okej, du har ett val att acceptera eller att förkasta. Och att, då, att uppskatta någonting inte blir negativt direkt. Och det tredje att närma sig. Och under de här åren så har det varit en sån resa. Och det har inte varit några problem. Så är det fjärde ord som jag sköt undan helt och inte ville prata om. Och det var ordet förena sig med. Så att de här tre första orden, de har jag arbetat med i ja, nästan 15 år. Mm. Men det sista, det kom på slutet. Ja, nettopp. Ja. Nej, för du har ju kommit med uttalelser som var väldigt kritiska till den katolska kyrkan. Och en frikyrkelig pastor, alltså pinsvän, pastor Egil Svartdal, uttalte ju i en kommentar till deras konversion att hade någon sagt till mig för 10 år sedan att äktepar Ekman skulle bli katoliker, då vill jag ju sagt att då kan paven bli pinsvän. Men, och i 1989, då pave Johannes Paul II skulle besöka Skandinavia, då sa du ju det, att det är tragiskt att se att intellektuella, sekulariserade kristna med glädje tar emot ett religiöst system som är antikristligt. Ja. De riter och processioner som utförs drar inte ned Guds härlighet till jorden. Alltså de öppnar för religiösa andemakter. Mm. Ser man på pavedömens historia har det alltid stått emot, stoppat och krossat all väckelseskristendom till alla tider. Sa du i 1989. Och nu undrar du om jag fortfarande tycker det. Det sa jag, till och med skrev det. Du skrev det, ja. Jag sa det, okay, jag ja, ja, precis. Men jag tror inte det alls. Men däremot så var det en den position som jag tillsammans med många hade. Och den miljö som jag levde, jag skyllde inte på miljön, utan det var ju... Men jag måste nog ändå säga, och det var när påven kom till Uppsala. Till Uppsala. Och vi bad ju där då att när han kom att han bara skulle tala Guds rena klara ord och inget annat. Men sen läste jag den där predikan många år senare och insåg att det gjorde han ju faktiskt. Ja, han gjorde det. Ja, det ska ju sägas då i rättfärdighetens namn att du var inte alene om att protestera mot Johannes Paul II:s besök. Du var i gott sällskap, den norska kyrkans biskopar, en god del av dem uteblev ju också. Ja. Sen måste jag väl säga det att annars har jag inte ägnat, jag kan inte säga att jag har suttit i diket alltså med av något slags kontinuerligt katolikhat eller gett uttryck för det år ut år igen. Så har det inte varit. Men däremot så har detta låg liksom i botten av den här teologiska barlasten som jag bar på. Och som jag började se i slutet av 90-talet hur felaktig den faktiskt var. Så det började nog där faktiskt, att just de fördomarna bröts ner och jag fick bekänna det som synd. Och har bekänt det som synd och har känt en underbar förlåtelse från himlen. Men som sagt, det stämmer. Det var så jag tänkte då. Men jag tänker på, Livets ord har ju varit en kämpesuccé. Alltså jag vet att den är omdiskuterad och där är många kritiska röster också, men hvis man ska tänka på ja, så produktiviteten då, som vi var inne på i förra runda, alltså menighetsgrundläggelser, ikke sant? Ja. Hur många grundläggelser var dere med på? Ja, alltså vi var med, det beror på hur man räknar, men mellan 1000 och 1200 beroende på hur mycket som är där vi aktivt startade själva eller det hjälpte andra eller det vi inspirerade, men i det handlar i gamla Sovjetunionen och i stater runt omkring där, ja, så är det. Östeuropa. Och de lever vidare i resten. Ja, många av dem, de allra flesta lever absolut vidare. Och där cirkulerar ju dina böcker också. Mm. Du har ju skrivit många böcker. Ja. Enormt många böcker. Från då genom alla de perioderna eller faserna där har varit igenom får jag se, men det är du som har uttryckt dem. Hvordan, är inte det ett litet tankekors att disse, din gamla insikt på en måte lever vidare i bästa välgående och cirkulerar bland ja, både och. Alltså det är ju jag får säga det, man ska väl inte citera Luther
Luther här just nu. Men, men Luther blev anklagad, så sa han, ja, det finns i mina böcker sådant som är diskuterat, sånt som är mänskligt, men det finns också sånt som är Guds ord. Så innan jag kan svara på frågan så måste jag veta, vad i mina böcker är det du menar? Det är ett klassiskt svar som Luther hade i en disputation i Leipzig, tror jag. Men i vilket fall som helst, det finns ju mycket som är evangelium, det finns mycket som har varit en stor välsignelse. Sen finns det saker som jag inte skulle ha skrivit på det sättet idag, och det finns saker som jag inte skulle ha skrivit alls. Men jag skulle nog säga att polemiken är nog det minsta i de böckerna, faktiskt. Ja, og det er veldig lurt å stille det spørsmålet til meg, for jeg må bekjenne at jeg har ikke lest så veldig mange av dine bøker. Nei, men jeg kan jo skikke noen av dem senere. Nei, jeg skal gjøre det. Jeg lover, ja. Men vil disse bøkene fortsatt være til salgs i livets ord, tror dere, nå? Ja, alltså det de som är tryckta och så vidare, antar jag att de säljs. Ja. Men nu kommer jag kommer fortsätta att skriva, och det kanske inte kommer ut på Livets Ords förlag. Men dere har ju också varit med på att grundlägga menigheter i Brasil. Ja, vi har inte grundlagt menigheter där, men vi har varit och undervisat i miljöer som har gjort det. Ja, nettopp. Ja. Och det är ju då ett faktum att den katolska kyrkan miste många medlemmar i Latinamerika till pentekostala bevegelser och evangelikala, alltså protestantiska bevegelser. Vad syns det om det? Är det grejt? Eller... Och vad tror du de, varför sker det, och vad tror du att människor, alltså katoliker, söker i trosbevegelsen? Ja, det är nog det som är varmt och personligt och gott i den frikyrkliga miljön, i den karismatiska miljön, och lovsång och enkel förkunnelse. Folk känner att de får grepp om tron på ett personligt sätt. Jag gissar att det är såna saker. Men jag tycker absolut inte att det borde vara nödvändigt att lämna katolska kyrkan. Verkligen inte. Utan jag tror att det kan hända nya saker i Sydamerika. Ja. Det kan du få. Den förnyelsen. Ja. Jag tror det ideella tillståndet. Det har ju alltid varit så. Med, och det är ju själva, det är frågan kring, ska vi säga i alla fall på protestantisk miljö, mark. Väckelserörelsernas befogenhet. Vad är det är? Och det är ju ett uppvaknande ofta. Betoning kanske kring omvändelse, eller betoning till att börja läsa Bibeln. Den personliga vandringen med Jesus. Och det är ju, om kyrkan lär semper reformanda, det vill säga att det är ständigt finns en reformation eller ett reformerande, ett uppvaknande. Så i den splittrade miljö som vi har levt, och det är ju min bakgrund, att som jag har levt i en mycket splittrad kristen miljö, eller vi har gjort det. Men när det ideella är ju att den typen av, ska vi säga, att hjälpa enskilda människor att komma in i en personlig vandring med Jesus Kristus, ska ju ideellt sett leva, och det tycker jag under de senaste åren då, som har varit den stora upptäckten för mig, att vad katolska kyrkan har, det är ju ramarna, det är grunden, det är inte minst det sakramentala livet, det är de former som ofta väckelsekristna, och så jag inkluderad, trodde skulle kväva det andliga livet. Tvärtom så bär det och utvecklar och stärker det andliga livet. Det är väl den stora upptäckten, och där tror jag, och jag inte minst i kontakten med katolska karismatiker, sett hur detta förenas i kyrkan. Och därför att kyrkan ska kunna bära allt det liv som uppenbarligen ger uttryck för. Så jag tror att det kan istället bli en ska vi säga, ett förenande snarare än ett ytterligare åtskiljande. Mm. Påve Franciscus har ju haft väldigt goda relationer med pingstledare i Argentina. Mm. Och har du fortsatt nu? Han träffar hela tiden karismatiska och frikyrkliga människor. Så det är ju gott om det kan vara en personlig ton oss emellan. Det verkar ju som om Pave Frans nettopp menar att vänskap är det som är vägen vidare, hellre än polemik. Och det slog mig också när det nu har snackat, inte bara här akkurat i denna samtal, men också tidigare denna helgen, att något av det som har varit förnyelsen i den katolska kyrkan i det 20:e århundradet är ju legmansbevegelsene. Ja. Mm.
Och där tänker jag kanske att trosbevegelsen också är jag tror att alltså, frikyrklighet och väckelserörelser och pingst och tros och allt annat karismatiska rörelser, det är en det är lekmannarörelser. Det är ett sätt att mobilisera, inte bara viljemässigt, utan det är ett verk av också av den heliga ande att väcka upp människor till en levande tro, till personligt engagemang, till ett frimodigt vittnande om Jesus, till att bli förankrade i Guds ord men också i läran. Men den personliga erfarenheten. Och det tror jag är ett stort behov, inte bara i katolska kyrkan. Det finns i alla kyrkor, samfund och rörelser ser man just detta att aktivera lekmannen. Det är ständigt den stora utmaningen. Det är ju det. Men jag läste ett sted där du uttalade, jag husker inte helt var det var, men jag antar att du kan stå för det du sa den gången, även om jag inte kan ge kildene. Men du snackade om upprättelsen av Bibelskolan i knytning till Livets ord och säger att du ska uppmuntra till en levande tro på Guds löfter och utfordringen om att vända tillbaka till Bibeln och till kildene. Ja, att fontes alltså. Det är kanske inte så rart att det inte i den katolska kyrkan likväl då. Nej, jag tror att det är konsekvensen av det. Ja, den långsiktiga konsekvensen. Ja, det tror jag. För att om man börjar tala om källorna så måste man ju leta. Det vi upptäckte när det gäller katolska kyrkan, det var just det jag nämnde. För mig var det både en erfarenhet, eller ska vi säga en existentiell vandring och fråga, men också en ekklesiologisk, alltså var är kyrkan och vad består kyrkan av, så att den också är livaktig, så den är robust, så de övervintrar och överlever och kan gå vidare, så att evangeliet kan spridas utan att vi får alla dessa olika grupper som egentligen bråkar med varandra. Det är ju naturligtvis något idealt, men jag tror att i detta så när vi började upptäcka källorna mer och mer, då kommer ju också frågan, okej, är detta sant eller är det bara praktiskt? Är detta någonting som är fint, en härlig upplevelse eller någonting som man kan tillfoga? Egentligen för oss blir det så här, håller vi på att uppfinna hjulet på nytt? Finns det redan, och ett mycket större sådant? Hugger vi en stig i skogen, men det går en stor motorväg här alldeles i närheten? Den känslan börjar infinna sig. Och då är det historiska, som ofta i väckelserörelser man förnekar eller föraktar, och det autentiska. Vad är det som är autentisk kristen tro som håller? De frågorna blir väldigt brännande. Men den personliga kännelsen är ju väsentlig i en värld omvändelse också. Så man må kanske hugga ett par träd för man ser vägen också. Ja, absolut. Men när du huggit några år så börjar du tänka också på ett och annat. Ja. Men det har gått som ett väldigt, väldigt profilerat pastorpar i Livets ord. Du har ju varit hövdingen där. För den som har båret församlingen och varit hejet fram närmast, inte sant? Jag vet inte hur många där var jag i Uppsala eller i Livets ord på det mesta eller är. Hur många medlemmar? Framdeles, ja. Ja, omkring 4 000. Ja. Men, i Uppsala. Ja, bara i Uppsala, ja, akkurat. Totalt alla de här grupperna, 250 000 kanske, ja, som människor som har varit liksom berörda. Från 80-talet och utöver, ja. Inte sant? Ja, nettopp. Det är ett stort antal människor som det har nått. Och nu har det en plats i kyrkebänken i den lokala menigheten. Hvordan är det? Ja, det är riktigt trevligt faktiskt. För att arbeta intensivt i många år är också en börda. Och så i den här perioden just nu så känns det väldigt bra att bara få sitta med i mässan och bli bekant med. Det är som ett nytt land vi har kommit till med nya människor. Så, och jag ser ju även på Ulf att han behöver ha en paus. Eller har jag fel? Nej, jag trivs faktiskt väldigt bra. Nej, men jag tror som Birgitta säger att
Det som måste säga att det var väldigt tillfredsställande att arbeta. Det finns ju mycket, ska vi säga, dramatiska och mediebilder av oss. Men i detta måste jag säga att det var väldigt tillfredsställande att tjäna Jesus och älska Jesus och betjäna människor i den situation vi har varit. Men det också funnits saker som har varit otillfredsställande. Och när vi steg för steg har leds till kontakt med katolska kyrkan, så jag har fått svar på frågor som jag aldrig annars hade kunnat få svar på. Jag är helt övertygad om det. Och det blir en tillfredsställelse. Eller det möter den otillfredsställelsen. Och vårt steg då, som för många blev, var chockerande. Men som vi har tänkt på ju en längre tid. Det mötte väldigt radikalt det behovet. Att komma in i en sakramental miljö. Levande sakramental miljö. Jag tror ofta i frikyrklighet man tänker att det är sakrament och det är dött och döda traditioner och döda saker. Men nej, nåd som förmedlas så urkristet via elementen, via det ord och det löfte och den materia Jesus har talat med vattnet, med brödet och vinet, handpåläggning och så vidare. Detta, att komma in i insidan av detta och bli mätt av Gud sakramentalt har för mig varit något absolut fantastiskt det här sista halva året. Jag är helt upptagen. Jag tror jag sa det igår, alltså jag känner mig som ett litet barn söndag morgon, att jag ska gå till kyrkan. och det, att få möta Jesus sakramentalt på detta sätt i den lokala katolska kyrkan, gemenskapen, har varit nog för mig. Att jag, om jag sitter längst bak eller längst fram, spelar ingen roll. Och bara känslan att jag behöver nu inte bära denna gudstjänst just idag har också varit väldigt själavårdande. Det kan jag ju förstå när du har varit pastor och förkynnare i årvis. Men är det ingenting där du savnar då från trosbevegelsen? Jo, det är klart. Men det är så kort tid ännu. Ja. Och man kan... Nej, det är inte så. Vi tänker, nu saknar vi det här, utan vi är fullt upptagna med det vi får som är nytt, starkt, heligt och härligt. Men hur är förhållandet då till den gamla menigheten där i livet i Uppsala? Tog den sista åren där, så jag hade ett överansträngningsanfall, vilket innebär att jag var tvungen att ta det lugnt, och det tror jag verkligen var bra i det, alltså själv, inte det upplevde, men inte överansträngning, men det kom mycket gott ut ur det, därför att påbörja en process med att vilket vi redan hade gjort, att delegera ut, för det är ju teologiskt seminarium och det är förlag och det är missionsarbete och det är tv-arbete och det är massa olika saker. Så när tiden kom så hade vi en ny pastor som arbetat i över ett år, ett och ett halvt tror jag, eller något sånt, så att, eller ett år, och därför så kändes det väldigt naturligt. Så det jag fick väldigt, alltså en tanke som kom väldigt klart, det var att uppdrag på något sätt, eller arbetet, det är färdigt, men vänskapen består. Och vi har ju många personliga vänner som vi har känt i många, många år. Men församlingen går vidare i det de gör. Vår bön, det är ju att de ska hålla sig öppna. En del har ju reagerat väldigt starkt, det måste man säga. Och andra har blivit ledsna av personliga skäl att vi inte är där. Och andra förstår detta. Men vår bön, det är ju att det som i 10 år nu vi har betonat, nämligen enhet i Kristi kropp, att man fortsätter att våga hålla den dörren öppen. Och inte liksom fjärma sig från någon kyrka, och inte minst när det gäller den katolska kyrkan. Men denne, alltså jag förstår ju folk som reagerar med skuffelse också. Vi har ju av och till erfarar vi ju hos oss att det är präster som går, ikke sant? Da har man haft dem som själesörger och vägleder, så är det förfärligt här. Jo, men det är så. Det finns en mänsklig sida som, det är inte alls så enkelt. Nej, det är inte det. Så jag har ju stor förståelse för reaktionen också, även om jag känner deras vandring ända lite bättre. Det gör jag ju. Men detta här berör ju deras familj starkt också. Dere har 4 söner. Mm. En blev katolik året före dere. Ja. Och en annan är nu daglig ledare i Livets Ord. Mm. Hvordan, når dere møtes til sånn familiemiddag og sånt, hva snakker dere om da?
dogmatiska tvister med det. Nej, det är inga problem. Vi håller dogmatiken utanför. Det är ingen som har problem med detta. Nej. Inte ens han som är daglig ledare. Utan vi bor nära varandra och träffas dagligen. Och vi stöttar honom och ber för honom. Att han ska, det är en stor börda han bär. Så att vi älskar våra barn och vi känner att de älskar oss. Så vi har det väldigt gott tillsammans fortfarande. Ja, men gott. Men vad... Vad är det bästa då med att vara katolik? Det är ju sån spörsmål som fri hör lite positiva ting. Du har ju sagt lite allerede. Ja, jag tycker alltså upptäckten av vad kyrka är och inte minst det sakramentala livet för mig. Det är alltså på ett sätt utifrån och även med min lutherska, jag var ju luthersk präst ett tag, så är det inte okänt för mig, men det är en helt annan dimension. Det är en helt annan dimension. Och det att den enorm, jag sa till någon gång att som frågar, ja men varför måste du bli katolik? Nej, men om detta är sant så känns det som jag står utanför en butik med en glasruta och det är en massa bakelser där inne, men jag står utanför. Och den känslan har jag inte längre, så inte utanför. Jag är i detta. Och det är svårt att beskriva, men det är oerhört tillfredsställande. Det är så att när, efter mycket om och men och mycket studier och tankar och bön förstår som en soluppgång i Norden. Ljuset kommer sakta. Solen kommer inte högt sen, men ni vet ljuset kommer sakta, det är en gryning länge. Och så har de här åren varit för oss när vi har närmat oss den katolska tron. Ljuset har gått upp sakta och det blir mer och mer attraktivt och färgstarkt. Och när vi då till slut inser att detta är sant, då kan jag ju inte stå utanför. Om det är sant så kan jag inte säga... Nej, men jag är upptagen med det här andra som också är bra. Och så det är ju det som till slut hände. Jag tror den frågan är väldigt viktig. Därför att det är också många som lite mer postmodernt har sagt till oss. Men det är ju roligt, det är kul att det är eran väg. Berätta det som att det är eran väg. Jag har till och med fått förslag att säg inte att det är sant, säg bara att det är eran väg. Det är ett fundamentalt fel, utan det finns något som är sant. Nu gör inte jag anspråk på att ha hela sanningen, men Gud har deponerat i sin kyrka sanningen, uppenbarelsen. Och att då möta den på detta sättet och veta att sanningens pelar och grundval finns där i en tid där det skakar. Jag är övertygad om att det finns underbara kristna överallt i hela världen, men det finns en slags centripetal rörelse där vi alla dras mot centrum. Jag tror inte det går att hitta centrum utan den katolska kyrkan. Den finns där. Och då kommer den frågan, är detta den autentiska kyrkan? Alltså inte att andra inte har, alltså det blir inte svart och vitt, men är det Kristi autentiska kyrka med det han vill ha lagt in i den kyrkan? Inte att den alltid fungerar så, men att den ändå är det. Då måste jag förhålla mig till detta. Jag måste förhålla mig till autenticiteten och historiciteten. Och jag måste välja. Och det var dit vi kom. Och det var då det började brinna under fötterna. Och det var då det blev ett verkligt val. Och det medförde en frid som på ett sätt övergår allt förstånd, men som verkligen har infunnit sig. Vi är oerhört tacksamma till Gud att vi har fått nåden att bli katoliker. Vad slags håp har dere för framtiden som katoliker då? Har den katolska kyrkan bruk för deras erfarenheter? Har du gjort några tankar om det, eller är det bara... Bara saliga. Bara saliga. Ja. Nej, men det är väl så att det Gud har lagt i kristna människor överallt, det kan också användas överallt. Och jag tror att det är klart vi har 30 års erfarenhet av mycket missionsarbete och mycket annat. Vi har ju pratat om det, vi har upplevt det att vi kommer inte att säga här kommer vi och titta vad vi har och vill erbjuda er. Utan vi kommer därför att vi har behov
av Jesus så som han trädde fram i den katolska kyrkan. Och då tror jag han för att det var en, jag tror jag nämnde, för en präst som sa, men vad ska du göra nu? Du har ju predikat i hela världen. Ska du sitta i en bänk bara? Det är inte så dumt att sitta i en bänk. Det vill jag tro. jag tror att Herren ordnar det när det är dags för det. Ja. Ja, jag tror att kyrkan har stor behov av alla sina lemmar, alla sina medlemmar. Och att vi också kommer finna vår plats. Och vi vill ju stå till tjänst. Men det får visa sig med tiden. Hur? Men tusen tack för att jag kom hit. I vart fall. Och delte med dig. Jag vet inte vad ordstyrarna har tänkt om fortsättelsen. Tack för att vi fick komma. Ja, tack så hemskt mycket.